Läs sektionerna för att lyckas med den här. Du måste se till att du har samma bas så att du kan leta efter exponenten. Så vi kan börja med A här. Då ser vi att vi har 7 upphöjt till x utrymme 1 är lika med 49. Är ju 7 gånger 7. Det är ju 49. Så här är ju 7 upphöjt till 2. Det betyder att den här exponenten och den där exponenten måste vara lika. Så nu kan vi lösa ekvationen. Så har vi x upprymme 1 är lika med 2. De ska vara lika. Adderar vi med 1, adderar vi med 1, så x är lika med den här är 0, 3. Ni kan se direkt där, 3 minus 1 är ju 2. Men jag vill bara visa. Så att det är jättebra om du är en elev som tittar här i årskurs 8. Börja visa hur du tänker hela tiden. Det uppskattar din lärare. B. Då har vi 2 upphöjt till x minus 2 är lika med 32. Så vi börjar med den. 2. Vi har basen 2, så jag antar att vi har också 32 för basen 2. 2 gånger 2 är 4. Gånger 2 är ju 8, gånger 2 är ju 16, gånger 2 är ju 32. Så 2 upphöjt till x minus 2 är lika med 2 upphöjt till 5. Det betyder den här exponenten och den exponenten ska vara lika. Så att ekvationen stämmer. Så har vi x minus 2 är lika med 5. Där är vi båda den med 2. Så löser man en ekvation, så x är lika med 7. C. Så har vi 3 upphöjt till 2x. 81 är ju 9, 9 gånger 9. Det är ju 81. Men vi har ju 3 här som ni ser. Vi har 3. Som vår bas. Så vi måste ha 3 här också. Så det betyder 9 är ju 3 gånger 3. Sen 3 gånger 3. Så har vi 3 upphöjt till 4. Så den måste vara lika med den, därför att vi har samma bas nu. Så 2x är lika med 4. Dividerar vi båda led med 2. Så x är lika med 2. D. Då har vi 10 upphöjt till x adderar med 3. Är lika med 10 upphöjt till vad blir det? 10 000 är ju 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10. Det är ju 10 000. Så 10 upphöjt till 4. Så vi måste ha x, den här exponenten är lika med den exponenten. Så x plus 3 är lika med 4. Så tar vi med 3. Då har vi x är lika med 4.